Uppgift nummer 10. Digitala verktyg är inte tillåtna fortfarande. Del C nu. Okej. Läs ändragarsekvationen x upphöjt till 2 minus 6x plus 5 är lika med 0. Det finns två sätt ni kan göra den. Antingen ni gör det med faktorisering. Det här är 2c, ja just det. Så ni har haft faktorisering. Så ni kan faktorisera den med negativ 5 och negativ 1. Och den här blir x och x. Så har ni x minus 5. Sen x minus 1 är lika med 0. Så har vi x minus 5 är lika med 0. Så har ni x sub 1 måste vara 5. Sen x sub 2. X minus 1 är lika med 0. Så x sub 2 är lika med 1. Det är den första metoden som jag skulle visa. Andra metoden är genom PQ-formel. PQ-formel säger så här. X är lika med negativ pi dividerat med 2 plus minus roten ur pi dividerat med 2 i kvadrat minus q. Så har vi det här över pi. Så har vi negativ negativ 6 dividerat med 2 plus minus roten ur negativ 6 dividerat med 2 och upphöjt till 2. Så drar med 5. Så har vi 3 plus minus roten ur. Den här blir 3 upphöjt till 2. Alltså negativ 3 upphöjt till 2 blir det positiv 9 ändå minus 5. Så har vi 3 plus minus roten ur 4. Sen har vi x är lika med 3 plus minus 2. Så har vi x sub 1 är lika med 3 plus 2 är 5. X sub 2 är lika med 3 minus 2 är 1. Exakt samma som vi har fått här. X sub 1 och x sub 2 är bara beteckning. Ni kan skriva naturligtvis x sub 1 är lika med 1. X sub 2 är lika med 5. Ingen betydelse.